Vi ska titta lite på Linux-skalet eller Unix-skal i allmänhet och hur det fungerar. Ni kommer ihåg sen tidigare att det som händer när skalet ska köra ett program, man skriver in ett kommando till exempel ls. Så om vi byter till skalfönstret här. När jag skriver ett kommando som ls så kommer skalprocessen här, cellen, att först göra fork för att skapa en ny process. Och i den nya processen så görs exec för att köra igång ls-programmet. Och föräldraprocessen under tiden väntar med ett wait-anrop. Så att det där ls är ett program som finns på ett ställe. Vi kan titta på det. ls bin ls-l. Där är ls-programmet. Det ligger i katalogen /bin. Och heter då fullständigt med, den fullständiga sökvägen är /bin/ls. Och vi kan också, om vi har ett lite längre kommando, låt oss säga sleep 4. Så ser vi att det händer ingenting på ett tag. För sleep 4 sover i 4 sekunder, det är bara en fördröjning. Och skalet kör inte vidare direkt och visar prompten, utan den står och väntar tills sleep-kommandot har kört klart. Man kan få den att låta bli att vänta. Om man sätter ett och-tecken för att köra saker i bakgrunden, då kör den vidare direkt så här. Och sleep körs som, precis som förut, i sin egen process, i sin barnprocess här som vi har forkat fram. Men vi väntar inte, så att vad och-tecknet på slutet av raden här gör, det är egentligen bara att låta bli wait-anropet. Och när jag så småningom ger ett nytt kommando eller trycker enter, så talar den om att nu har den kört klart. I alla fall i en del skal. Det finns andra skal, till exempel TC-shell, som jag inte har installerat på datorn, men då kan vi visa hur man gör för att installera saker. Sudo apt install TC-shell. Och så måste jag ange mitt lösenord. Och så jobbar den lite grann och installerar. Och nu kan jag starta TC-shell. Och om jag nu kör sleep 4 med och-tecken i TC-shell-skalet, som är en annan kommandotolk, så ser ni att den står still och står still och står still. Och där så talar den om att sleep var klar. Men vi lämnar TC-shell och går tillbaka med hjälp av exit till den som jag hade från början, som heter bash, som är det vanligaste skalet nu för tiden. Det finns som sagt ett antal olika. En sak till som skalet kan göra åt oss är att omdirigera utmatning. Om jag gör så här, ls och högerpil eller större än tecken, fo, bara hitta på ett filnamn här, så ser ni att utmatningen från ls, de här filerna, de kom inte ut på skärmen, utan jag dirigerade om dem till filen fo istället. Och tittar jag med cat-kommandot på innehållet i filen fo, ja, där ser ni, där är alla filnamnen. Så att vad ls större än fo gör, alltså att den kör ls och matar ut till filen fo. En skillnad här mot när man kör ls som vanligt så här, är att formatet blev lite annorlunda, för att den känner av att nu matar den inte ut direkt i terminalen, utan till en fil. Och då, eftersom man förmodligen vill jobba vidare med de där filnamnen, så gör den ett på varje rad. Jag kan få samma effekt här genom att skriva ls-1. Då får jag också ett filnamn på varje rad. Och det finns kanske någon flagga man kan ge också för att få ut dem på filen med flera kolumner. Men den kommer jag inte ihåg just nu. Det kan man kolla i manualen för ls om man vill. Sådär. Och så bläddrar vi lite. Åh, nej, jag hittar inte vad det var för flagga man ger. Det får ni kolla efter själva om ni är intresserade. En annan sak man kan använda, det är att dirigera om inmatningen.
Vi kan ju till exempel ta kommandot WC här som inte betyder toaletten utan som räknar tecken och rader i inmatningen. Och jag avslutar inmatningen med kontroll D som betyder att filen tar slut där. Eller inmatningen i skalet tar slut. Och två rader, två ord och 16 tecken totalt. Om jag istället vill ha inmatningen från den här filen som jag sparade och räkna antal rader och tecken där, så gör jag på det där viset, mindre än pil. Och man kan kombinera ihop dem så här. Och då på filen FUM så kom den där utmatningen samma som jag hade förut. Ytterligare en sak som skalet kan göra, det är att pipa saker. Och vad är en pipe för någonting? Jo, då skickar jag utmatningen vidare till ett annat program. När jag gjorde LS med en fil per rad, så ser ni att så där många rader var det. Låt mig pipa det till WC för att räkna rader helt enkelt. Så då ser jag att jag har 26 filer i den här filkatalogen som jag är i nu. Nu har jag två stycken program här. Jag har skalman.se och skalmanskeleton.se. Och det där ska vi använda i en av labbarna i kursen för att göra en enkel version av skalet. Om jag startar Skalman här. Nej, det kan jag inte göra för att jag inte kompilerat den. Jag skriver make Skalman. Så. Och så startar jag Skalman, och ni kommer ihåg att ska man köra något i aktuell katalog måste man skriva punkt snedsträck för att den ska, ja, av säkerhetsskäl. Så, nu kan jag ge ett antal kommandon här inne i Skalman-skalet. Jag kan till exempel skriva ls. Jag kan skriva sleep 2. Eller vilket kommando som helst som är ett program. För att alla de här vanliga kommandorna, rm, sleep och så vidare, är program som ligger någonstans. Och många av dem ligger i katalogen bin. Och listar jag den på det här viset så ser ni att, oj då, massor med, jag kan bläddra här. Här var massa olika program som finns. Till exempel på slutet här, zoom. Jag kan i min variant av Skalman här, jag kan mata ut saker. Och vad innehåller fo-filen nu då? More fo. Det där verkar inte ha funkat. Låt mig göra det till en fil. Jo, men det funkade alldeles utmärkt. Det var bara jag som glömde bort att jag skrev ls och inte ls-bin på det där viset. Jag skriver till filen fo. Och nu tittar vi på innehållet i fo genom att räkna rader med WC. Och nu blev det en väldigt massa rader. 1623 stycken rader och väldigt många tecken. Det är alltså ganska många program som finns i bin-katalogen. Jag kan mata ut saker. Jag kan dirigera om inmatningen på det här viset. Det vill säga en del av samma saker som skalet kan göra. Jag har även ett kommando för att byta till en annan katalog. Och varje process har en aktuell katalog, eller om man vill kalla det mapp eller filkatalog, som den befinner sig i. Så att när jag gör ls till exempel, ja, då är det filerna i den aktuella katalogen man tittar på. Skapar jag en fil, till exempel test 1, och matar ut hej hej till den filen. Och var hamnar filen om jag inte har angett en fullständig sökväg? Jo, i aktuell katalog. Nu ser ni att där har filen test 1 dykt upp. Jag kan byta till en annan katalog i skalet med cd. Testkatalogen, testkatalog till exempel. Nu finns det ingen katalog som heter testkatalog, så låt mig skapa den med kommandot mkdir. Och så tar jag och mittenklickar på ordet testkatalog. Nej, fel. Vänsterklickar på ordet testkatalog och mittenklickar i fönstret. Det är det enklaste sättet att markera och kopiera saker i Unix.
Jag skapar katalogen och nu så kan jag göra samma sak. Jag markerar CD-testkatalog, klistrar in det med mittenknappen och trycker enter. Nu befinner jag mig i den nya katalogen, testkatalog. Det ser att när jag kör LS så blir det inga filer. Det finns ett program som heter PVD, Print Working Directory. Och ja, nu befinner jag mig i den katalogen och det här är det fullständiga sökvägen till den katalogen. Ni ser att Homepadron är min hemkatalog. Sen har jag undervisning, OS, bla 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 bla. Och här borta har vi testkatalog. Där är vi nu. Jag kan gå ner igen i filträdet mot roten. Här igen. Och vad har vi här då? Ja, nu är vi tillbaka i samma katalog med hjälp av punkt, punkt som är då föräldrakatalogen till den katalog jag är i. Och gör jag LS... nej, det behöver jag inte göra. Jo, jag kan göra det. LS filkatalog. Jag skriver den katalogen och listar den och där hade vi inga filer som sagt. Jag kan till och med starta ett nytt skal. En ny skalman. Nu har jag en ny skalman igång. LS. Jag byter till testkatalog. Och den aktuella katalogen gäller i just den här processen. Inte i någon annan. Så att nu har jag två skalman-skal igång. Först det första jag startade och sen det andra. Och när jag då gör CD-testkatalog i mitt andra startade skalman-skal. Ja, då befinner jag mig i den. Då är det bara det skalet som har bytt aktuell katalog. Sen nya kommandon som startas. Nya skal som startas. Ja, ni kommer ihåg att fork gör en identiskt likadan process. Så att då så kommer den att ha samma aktuella katalog. Men det gäller de nya som skapas. Det ärvs inte uppåt så att säga när man gör ändringar på det sättet. Jag är i testkatalog. Jag gör exit för att gå ur skalman. Och ni ser att det står fortfarande skalman där för att det första skalman-skalet som jag startade finns fortfarande kvar. Jag skriver PVD där. Ja, där är jag i Unix API-katalogen. Och jag kan skriva exit en gång till för att gå ur. Och då inser man kanske att CD-kommandot kan inte vara något separat program som ligger i BIN-katalogen. Utan CD-kommandot måste vara inbyggt i själva skalet. Eftersom att det ska byta den här aktuella processens katalog. Om jag hade startat ett annat program och sen hade den bytt katalog. Ja, då skulle det programmet, den processen, ha en ny katalog. Men inte skalman-skalet. Så låt oss titta då lite på skalman-källkoden. Ni känner igen en del av de här filerna här från våra fork-tester i förra lektionen. Och börjar vi här nu. Så vi har en funktion som heter splitline. Som delar upp den raden man matar in i ord. För att skriva till exempel ls testkatalog som två ord. Ja, ls är ju kommandot jag vill köra eller programmet jag vill starta. Medan testkatalog är första argumentet. Och execv, den här funktionen som, eller systemanropet som faktiskt startar ett nytt program. Den vill ju ha en lista med ord. Den vill inte ha en komplett rad. Så jag behöver en funktion som heter splitline som delar upp raden. Och jag bläddrar förbi den där. Den är alltså given i programmet. Sen har vi handle command som kör ett kommando. Och innan vi tittar vidare här så ska jag faktiskt ta och byta till inte skalman.c utan jag ska byta till skalman-skeleton.c. Här har vi den. Och så bläddrar vi förbi. Splitline är samma. Men sen kommer vi till handle command här och då är det ju så att nu visar jag skelettet här, skalman-skeleton istället för den riktiga skalman. För att ni ska göra det här på labben och då göra det här med fork och exec själva. Så att jag ska inte visa koden som är färdig då. Men handle command, den är det som kör ett kommando och hur ser det ut då? Jo,
Den kollar om jag har gett kommandot exit, då avslutar den. Den kollar om det var chdir eller den kortare varianten cd. Ja, då använder den ett systemanrop som heter chdir för att byta katalog. Misslyckas den så returnerar chdir minus 1, så att om det är skilt från 0, vilket betyder att det gick bra, så får man ett felmeddelande. Och sen här då, else, om det inte var exit eller chdir, ja, då kommer det här, nu ska vi starta en ny process. Och det är här som ni då ska skriva fork för att starta den nya processen. Exec, som finns i ett antal varianter. Om jag ska ge tips och kolla i manualen vilken det är som man kan ge en hel array med argument istället för att behöva lista dem. För att ni behöver ju kunna hantera olika antal argument. Och sen behöver vi wait också. Och om man vill ha extra poäng för högre betyg så kan man implementera in- och utmatning här. Jag har inte skrivit pipe här. Det kan man också göra om man vill, men det är lite krångligare än enkel in- och utmatning, för att pipen både måste starta en ny process och dessutom hantera in- och utmatning. Sen har vi main-funktionen och ja, den gör lite utskrifter, och sen så har vi den stora while-loopen här som läser in kommandon med fgets som är den rätta man ska använda. Den använder splitline för att dela upp den i ord. Och sen får man lite utskrifter här så man får enklare debugging. Och sen anropas handle command. Och det där är då huvudloopen i programmet. Skalmanskeleton.c, den koden finns given då till den här labben som ni ska göra. Och då är det bara att bygga vidare på den för att göra det riktiga Skalmanskeleton som funkar likadant som det jag visade här. Slut för idag.